Tanken och bakgrunden med årets rätt det är att vi konstaterar att det finns väldigt många klassiska rätter som svenska folket gillar och älskar. Men vi ställer oss också frågan, vem är det som skapar de moderna klassikerna? Årets rätt ska vara en rätt som antingen kan serveras på restaurang eller tillagas hemma. Det ska vara en rätt som är baserad på råvaror som finns tillgängliga i vanliga matvaruaffärer, gärna under större del av året. Det ska vara en rätt som är klimatsmart och det ska också vara en rätt som speglar sin tid och den skapande kockens egen matlagningsfilosofi så att det genomsyrar rätten. Årets rätt i år har skapats av regerande svensk mästare i professionell matlagning, David Lundqvist. Känslan när jag fick uppdraget att ta fram årets rätt, det var ju endast positivt. Väldigt, väldigt, väldigt inspirerande. Jag utgick ifrån, som jag alltid gör, utifrån mig själv, min matlagning, vad jag tycker om att äta. Årets rätt 2019, det är en koltaco. Den är fylld med grillad portabello, cheddar, det är glaserade svarta bönor, en spetskålslaw, chili, koriander och lime. Jag utgår ifrån en huvudråvara, en smakbärare och sen så försöker jag hela tiden hitta de nivåer man behöver för att få ihop en helhet. Så att det behövs någonting frasigt, någonting krispigt, någonting rikt. Det behöver en förpackning av alltihop och då har vi spetskålsbladet som ligger runt. Så man kan på ett bra sätt presentera rätten och äta den på ett enkelt sätt. Årets rätt tycker jag är väldigt god. Det känns som att den är modern, mycket grönt i den, men också väldigt många igenkännande element i form av att det ändå är en taco. Årets rätt 2019 är min favoriträtt och jag hoppas att det kan bli väldigt många flers favoriträtt.